Ja, inte med vapenliknande saker på Halloween. Både för att det kan skrämma andra och bli farligt om du har det. Det uppmanar nu polisen i region Öst. Bland annat efter våldsdåden och skjutningarna som varit i Sverige det senaste halvåret. Polisen menar att det kan finnas en risk att man misstar leksaksvapen med riktiga vapen. Och om någon då ringer polisen om det så måste de rycka ut. Vilket både kan slösa polisens tid och bli farligt. Se mer om det här på SVT Play.